sista med fara för mig. Nej, men alltså, nej Henrik, inte värt det. Nej, men först vill jag bara då passa på att säga. Ni har hört från den här sidan, det har varit påhopp på mig. Nakenbilder i duschen. Ja. Henrik Dorsin är dum i huvudet. Ja. Henrik Dorsin, han är en konstig kille. Ja. Och så, från de här. Nej. De är alltså elaka. Ja. Jag är snäll. Så vill jag bara påpeka att ni ska komma ihåg. Ni ska komma ihåg. Bryt inte mig! Jag avslöjade honom! Han skrek åt mig! Var det snällt det? Var det snällt det? Henrik Dorsin! Var det snäll när du skrek och skjutsköp? Jag har inte skrikt. Jag skrek på sjuksköp. Inte på dig. Du är liten. Du skrek så. Olga 46. Du är min. Jag bara var det så. Du är min. Du är min.